Hej, nu tänkte jag visa vad jag har köpt på. Vi har varit på IKEA förut i Västerås för ett tag sedan. Jag tänkte visa lite och sen har vi varit på lite andra affärer, så jag hamnade på Spanien på Normal. Jag tänkte visa vad jag har köpt på Normal. Jag har bara tagit några påsar. Små kylklämmor. Kan vara fin. Så tar det mindre plats liksom, eller om man har bara mindre kylväska någon gång eller så. Som en handske som man kan ha när man torkar håret med. Det stod att det kunde... Det står använd handsken som du kan föna håret. Hjälper till att snabba torkning av håret. Se om det funkar. Jag som har tjockt hår. Och sen köpte jag den här. Det är en ice roller face massage. Man fyller på vatten här i och sen lägger man den i frysen så kan man liksom sparka ansiktet med och så. Sen sista är en också man har ansiktet så att de tar bort lite av det oljiga och fettiga som man har liksom i ansiktet. Nu såg jag att jag bara har två grejer här. Jag har köpt mer på IKEA än det här. Men jag kan visa det här. Det här är sådana olika skärare och grejer som man kan ha. Och sen här är det en stol som man kan ha på sin telefon. Det är olika hackningar hur nära man vill ha den. Sen köpte jag, den står i köket i sån här diskställ. Vad var det mer vi köpte? Jo! En tvättkorg med såna här två olika delar med hjul. Tror att det var det jag köpte. Jag hade presentkort så att... Ja. Jag kommer inte ihåg om det var något mer. Men annars kan jag skriva det under om ni kommer på något mer. Men det var allt. Hoppas ni tyckte om den så hörs vi. Hejdå!